Okay, hey, det här är min Bakugan. Ser ni? Den på bakformen ser den ut så. Så här. Mm. Okej. Okay. Och så var det ju. Sen. Här. Den här. Tycker ni den ser cool ut? Oj, jag visar inte det. Oj. Så. Den. Tycker ni den ser cool ut? Oj. Tycker ni den ser cool? Kanske. Puss till alla som gillar den här filmen.